Bildade bandet 2000. Ja, fan, men det har jag på ganska länge. Men det är svårt att få tag på lite folk då. Så att, men jag började 2000 med några andra killar som blir i det eminenta bandet Subvision. Och sen så... Sen så gick det åt helvete i vanlig ordning. Så att, då tog jag in den här snubben och de andra som spelar i bandet. Och sen så... Där är vi idag, vet du. Så är det helt klockrent. Vad är det för krav när du sökte med? Nej, jag har inga krav, vet du. Så här, men folk ställer krav på mig. Och han ställer bästa kravet på mig. Han bara... Du behöver inte bry dig om någonting, vet du. Jag kan lira med dig. Sen var det klart. Nej, men fan. Bara ha kul och bara lira rock'n'roll och fan, försöka köra så jävla hårt som möjligt. Sen är det klart. Kolla. Hårt. Nej, men fan, alltså gamet, det är ju... Det som vi kände när vi typ så här började med den här skiten liksom, det var väl mest liksom, fan, det finns ju ingen hårdrock idag att lyssna på liksom så här. Det, allting låter ju bara skit och det är bara massa jävla hardcore USA-trams med för stora kläder liksom så här. Det är bara, jag ville spela in en platta i alla fall som jag ville kunna lyssna på själv. Och det misslyckades. Nej men fan, den här plattan tycker jag är skitbra. Den är ju fortfarande skitbra liksom. Fortfarande? Det har inte ens tröttnat på den än alltså. Så att... men fan. Det är fan Restless List. Är fan mig. Försöka få upp någonting bra. Få upp lite fan, lite image tillbaka i hårdrocken fan. Det är... Varenda hiphoppare i hela världen har tagit över allting som handlar om sex, drugs, rock and roll. Och det är väl fan dags att vi tar tillbaka. Det är typ det som gäller.